För ett tag sedan bestämde sig Fortum för att alla deras kunder skulle få 100% vattenkraft. Problemet är bara att nästan ingen av dem har förstått det. När Lars kommer här, då är det förberett. Världens största produktion. Nu är det slut med liksom tipptåendet och vara lite subtil. Där är de, där är de.